Hej, välkommen hit. Jag heter Karina. Nu ska du få träffa mina kollegor på Ekonomiservice. Häng med. Jenny heter jag och jag jobbar som ekonom på gymnasiesegmentet. Jag skulle säga att det är kollegorna som är det roligaste med att jobba på Academedia. Det är väldigt varm, välkomnande känsla när man kommer in hit. Och alla kollegor har väldigt mycket kunskap och är väldigt villiga till att dela med sig den kunskapen. Jag heter Kristina och jag jobbar på Ekonomiservice med utveckling, förvaltning, kvalitet och internkontroll. Jag tycker att Academedia är väldigt modern arbetsgivare och man är väldigt insiktsfull att man har avsatt resurser och intresse för just de här sakerna. Att man jobbar enhetligt, effektivt, man vill ha god kontroll och hög kvalitet i sitt arbete. Det är ingenting som bara kommer av sig självt utan det är någonting som man måste dedikerat sätta av tid och resurser. Och det tycker jag verkligen Academedia gör. Man satsar på att ha en hög kvalitet. Jag har varit här i snart 10 år. Och varför? Jag har trivts helt enkelt. Och jag är inte färdig. Det finns något mer att göra. Det känns så klyschigt, men jag använder det faktiskt i vardagen. Tillsammans är vi starkare.